Ja, det är med. Hej Jimmy, det här är Hanna Halpen på Årets Kock. Hej, hej. Hej, jag vill bara säga att jättestort grattis. Du har gått vidare till semifinal i Årets Kock i Halmstad. Vad kul. Mm. Shit, vad glad jag blev. Ja, det är skithäftigt. Lycka till. Ja, men tack så mycket. Bra. Ha det bra. Tack.